omgång 17. Huddekocken mot Väsby. Himmalaget som försöker bygga upp någonting. Här kommer Samalma. Ullfart in i Väsby zon då. Fin pass Språk. Över. Och så mål! Det är Oskar Bergqvist. Ja, verkligen fin pass över. Och Jonas Samalma bryter centrallinjen i passen. Målvakten i förflyttning. Och via Nisare lyckas. Och Oskar Bergqvist får innan bakom Måns Johansson. Ja, det var en smakstart. Verkligen för Emma-laget som jag så gör 1-0 efter 25 sekunder spel. Som försökte men Hudik bryter. Kommer Lundin för Hudik och så en jättefin passning till Lindström som sätter pucken i mål. 2-0. Ja, riktigt kallt. Ja, Hudik Hockey gör det riktigt snyggt. Lars Lundin får passningen och sen hittar han Jonas Lindström som är kylig och lägger in den med en backhand. Smakstart för Hudik Hockey. Ja, matchuret så på 3-0-0. När Lindström drar och lägger in med backhand som sagt var. Och då tar Viktor Thorhälla timeout. Slå till det direkt. Västerli, men det, då snor Jakob Lundin pucken och så räddar Simon Nord i läget. Ja, fin räddning av Simon Nord. Ofta på blå, det här igen en spelvändning. Mm, Kalle Osell då till Lundin som skjuter strax utanför. Nej, nu är Väsby som... Oj, snygg offensiv tackling där. Nummer 26. Oj, jätteläge där för... Jag tror det är Jakob Lundin som får den där pucken framför Simon Nord, men han får ingen riktig... Så ett felpass då som Jonas Samalma tar till fin dragning. Och så gör Måns Johansson då, räddar han, men då dyker han upp där igen då. Oskar Bergqvist och ja, får väl säga att han avgör nog den här matchen. 14-24, 3-0. Ja, det är riktigt snyggt av Jonas Salmama, grundlurar Rasmus Sögaard där och situationen efter så får Oskar Bergqvist chansen att trycka dit 3-0. Ja, fin individuell prestation av Jonas Salmama först och främst. Ja, 5,5 minuter kvar då. Ja, där har man reduceringen. Jag tycker det är riktigt härligt att se att tränaren vågar ta målvakt så här tidigt för sätta extra press och särskilt när det ger resultat här också. Är bra gjort av både tränarsidan och spelarna i Väsby. Såg inte det. Jag tror att det var Lubomir Petkovic som är där och petar in den där pucken. Reduceringen till 3-1. Ja, jag bara tar målvakten igen här så fort man får ner pucken i anfallszon. Rycker Måns Johansson. 0-7. Ja, Väsby skapar ändå lägen här när man tar ut målvakten. Som sagt, det gäller att slänga in puckarna på mål och jobba därifrån och gröta in dem precis som man gjorde när man reducerade till 3-1 målet. Ja, fick också höra att matchvärden idag har utsett hemmalagets bästa spelare och det är tvåmålsskytt och en Oskar Bergqvist som kommer att få det priset sen. Jag tycker att det är ett bra val. Jag tycker väl att det är Oskar Bergqvist och Jonas Samalma som har stuckit ut mest i Hudik Hockey idag. Väsbys, men där kommer ett bra läge då för Bergqvist att bli tremålsskytt kanske. Ja då.
håller i tills han hittar läget och så skickar han iväg pucken i det tomma Väsbymålet. Och så har vi 4-1 efter 18:31. Ja, var det ett gubbe som fick pucken och fick fullbordat hattrick. Jag tror att Väsbys tränare vill ha en offside där på Jonas Samalma. Hinner inte riktigt se om han har skridskon. Vilket innebär att 5 omgångar kvar och då har man 7 poäng ner till Väsby under strecket. Det var ett stora skär mot allettan för Hudiken i matchen. Ja, det ser ut som så. Segern läggs ju till grund idag tycker jag genom den fina starten i första perioden där man gör 2 mål på 3 minuter och man kommer ut med en riktigt härlig energi och skridskoåkning från Hudikens sida. Och sen tycker jag att Väsby kommer in mer och mer i matchen men inte till de här riktigt heta lägena. Och sen när det blir 3-0 där någonstans så känns det som att det är klart för Hudikens sida. Ja, men bra insats och en bra hockeymatch tycker jag då. Bra tempo. Och vi ska väl säga att det kanske inte var sista gången vi ser Väsby, för att även om det är 7 poäng upp till Hudik så är det bara 3 poäng till Hammarby om det nu står fortfarande står. Jag ska snabbt titta här vad vi hade för siffror. Ja, det är fortfarande 2-1 Haninge med dryga minuter kvar den matchen, så att Väsby 3 poäng bakom Hammarby bara. Så. Ja, och jag tror absolut de har en chans att komma till allettan här. Det är väl ett av de bättre lagen jag har sett här i Glysis den här säsongen. Jag tycker verkligen de bjuder upp till dans idag och har många duktiga hockeyspelare. Och jag tror absolut de kan vara där och hota och ta en topp 5-placering innan 22 omgångar är spelade.